ska klicka oss vidare till en här artikeln om Sverige. Kan vi stanna till på lite. Den fungerar också väldigt bra som en modelltext, alltså som en måltext, att det här är genremässigt väldigt, väldigt bra text. Och det finns dessutom ett avsnitt här för källor, och det kan man prata om, just det där med att tänka på att visa läsaren varifrån informationen kommer. Men vi ska gå in till den här artikeln. Kebnekaise. Den är väldigt kort. Det är en användare som har skrivit i texten. Igen så finns det en länk som jag tolkar ska fungera som en källa. Och sen finns det en röd länk. Och röda länkar då går till sidor som inte existerar. Och jag tänkte visa lite hur jag gör nu, därför att jag känner att jag skulle vilja fixa lite i den här texten. Dels så är det ju så att den här länken borde gå till artikeln Sverige och inte då Sveriges, som är misstaget som har blivit här. Och så skulle jag vilja göra lite tydligare den där källhänvisningen. Så jag vill redigera, och vem som helst kan redigera på Wikimini. Skillnaden mot Wikipedia är att jag behöver logga in. Jag behöver vara inloggad. Det är helt gratis att skapa ett konto. Jag har ett konto, så jag klickar där. Och då har jag loggat in. Jag kan se att jag har loggat in därför att mina verktyg som har med mitt användarkonto att göra finns då här nere. Och vad som har hänt dessutom är att jag har fått ett ytterligare möjlighet här till höger i högermenyn. Förut tittade vi på historiken. Nu har jag också möjlighet att redigera. Det är symbolen med pennan där. Det är det vi ska göra. Och då öppnas ett redigeringsfönster på det här sättet, och det är inte alls så svårt att redigera, speciellt om man har någon vana med ordbehandlingsprogram, om eleverna har det. Det där är länken som inte riktigt funkar, så jag börjar med att plocka bort länken. Och sen ska vi se om jag markerar ordet igen. Och jag tänker skriva ordet Sverige och inte Sveriges. Det som händer är att Wikimini automatiskt söker efter andra artiklar som har det namnet. Så här hittar jag artikeln Sverige. Det är den jag vill ha. Och förhoppningsvis så kommer den att bli blå. Sen har vi den här fotnoten som jag skulle vilja ändra. Så här. Jag skulle verkligen vilja att jag har en länk till källan, men just nu så hann jag inte uppfatta riktigt vad länken ledde till, så att det kanske jag kan förbättra sen, eller så kanske någon annan kan göra det åt mig. Jag har gjort några enkla förändringar. Jag vill förhandsgranska. Det är ett jättebra sätt att se hur det kommer att se ut när det är färdigt. Och det jag kan se är att länken som jag har fixat lite har nu blivit blå. Och jag kan se här att den kommer att leda mig till artikeln om Sverige. Och sen har jag tagit bort den lilla fotnoten, och så har jag skrivit så där. Och jag är ganska nöjd med det, så jag tänker spara. Och jag har gjort min redigering. Det är också så på Wikimini att alla redigeringar är synliga för alla. Det är också viktigt att prata med elever om det, så att man förstår att andra kommer att se vad jag gör, och att jag tänker på att jag gör redigeringar som jag tror ska tillföra någonting. Nu klickade jag till senaste ändringarna, och det här är då redigeringen som jag precis nyss gjorde. Där är mitt användarnamn, där är artikeln.
plus ett tecken. Och sen kan jag följa andra saker som har hänt idag. Artiklar som har skapats. Så här. När jag har deltagit i en artikel så är det en jättegod vana att också lägga till den i min bevakningslista. Därför att jag får ett lätt verktyg för att se vad andra gör med texten som jag har lagt in och hur kommer den här att utvecklas. Jag markerar det här till höger. Och min bevakningslista hittar jag alltid här nere bredvid mitt användarnamn. Och det betyder att nästa gång som någon ändrar sidan om Kebnekaise så kommer jag kunna se det här. Och om man tänker sig i en klass så kan man också då bevaka sina olika artiklar och försöka följa upp med jämna mellanrum och se, har någonting hänt? Var det en bra redigering? Vilka åtgärder ska vi ta om det är så att det är någon som kanske har förstört i texten? Förhoppningsvis inte, men hur ska vi göra? Eller är det kanske så att vi efter tidens gång har lärt oss mer kring ämnet och tycker att vi faktiskt själva kan mer så att vi kan lägga till mer information som gör att texterna utvecklas. Så funkar ju det också. Sådär. Det var några av funktionerna som finns på Wikimini. Och jag hoppas att du hittar något kul att göra med dina elever.